Vilken svensk pensionsålder ser du framför dig i en framtid? Olika. Det vill säga kopplat till att människor är olika. Att de har olika förväntan på vilken pension de vill se. Och det beror också på hur vi i framtiden förändrar vårt arbetsliv. Ju mer vanligt det blir att byta karriär, utbilda sig mitt i livet, desto mer naturligt kommer det bli att jobba längre upp i åren och förstärka grunden för sin egen pension. Men du talar idag om 75 år. Hur realistiskt är det? Jag har inte sagt att det gäller för alla. Det viktiga är att vi att människor är olika och att säga till den som har ett tungt jobb att du kanske kan byta till ett annat jobb snarare än att gå i förtidspension eller ut i ett ersättningssystem. Vid sidan av arbetsliv som väldigt ofta har varit lösningen fram till nu. Utgångspunkten är ju att vi ser framför oss ett liv som förändras. Vi lever allt längre. Kanske hälften av barnen som föds idag ska uppleva sin 100-årsdag. Då blir min fråga till svenska folket. Om vi då ska höga välfärdsambitioner och stärka och bra pensioner då måste vi rimligen ställa in oss på att jobba längre. Låt oss diskutera hur morötterna och hur omställningsförmågan för att åstadkomma det kan se ut. Igår sa en LO-ekonom att de som har ett tungt jobb och inte orkar jobba längre än till 65 där borde man bygga ut avkassa och sjukförsäkring så att det gäller till 67. Vad alltså säger du om ett sådant resonemang? Att det är ständigt en kritik jag får från vänstern. Ett tungt jobb, då ska man gå ut i en ersättning vid sidan av arbetsmarknaden. Det var ju det vi såg. Det var ju lösningen på arbetslösheten före alliansregeringen trädde till. Förtidspensionera bort stora delar av arbetskraften. Det här är ett nytt Sverige som växer fram. Ett Sverige där vi lever mycket längre och där kärnan i varje välfärdsambition måste bygga på att folk jobbar längre. Men då måste vi också ställa om arbetslivet. Då måste arbetsmiljön möjliggöra det. Då måste man få skifta från tungt jobb till ett lättare jobb eller att byta inriktning mitt i livet. Kan vi arbeta fram ett förnyat synsätt på det, då förändrar det Sverige och då förstärker det också vår förmåga att bära vår välfärd. Men vem vill idag anställa en äldre? Ja, och det hänger ihop med just det. Om man som arbetsgivare har synsättet att den som är 55 snart ska lämna arbetslivet så tror jag det påverkar hur villig man är att satsa på en sån person. Men tänk om vi förändrar det synsättet och en 55-åring säger att mitt perspektiv är att jag ska jobba åtminstone 20 år till. Ja, det är en mycket långvarig arbetsrelation. Vi måste helt enkelt börja se hur morötterna, hur vi kan uppmuntra ett tankesätt där det blir mer naturligt att jobba längre för de som har förutsättningar att göra det. Och där den tydliga moroten för en själv är att ju mer jag jobbar desto starkare pension får jag.